idag är vi hemma hos The Gibson. Hello. Och vi ska göra en challenge idag. Fast annan bakgrund och grejer, för vi är ju som sagt ja, hos dig. Och vi ska göra en challenge för din kanal också. Det är därför jag är här också idag. Yes. Detta är en äggklocka som ni hör snart. Det låter inte mycket. Nej, det förväntar mig jättemycket. 5 minuter på att äta så mycket pepparkakor som vi bara kan. Vi har 50 stycken pepparkakor var. Yes. Och den här fortsätter ticka. Tror du att du kommer klara den? Alltså, du är snabbare på mig på att äta. Om jag har lite ont alls ändå. Ja, men det gör ingenting. Men det ska bli gott. Men som sagt, vi får se hur det här kommer gå. Jag hoppas det kommer gå bra. Jag kommer inte slå dig, men... Och reglerna är att ät så mycket du kan på 5 minuter och du får inte dricka vatten. Eller kola, eller öl, eller cider. Det är bara att äta pepparkakor. Ja. Så vi drar väl upp det här då. Yes. Så innan vi börjar, lämna en kommentar här nedanför och så här, säg vem ni tror kommer vinna. Och hur många vet det? Ja, det som kan sagt. Jag. Så om ni tror mig så skriver Conny och jag vet inte, 20 stycken. Om ni tror Jesper så gör ni likadant fast med hans namn. Yes. Så är du redo? Allt är redo. Så då kör vi. Yep. Den är igång och den börjar om alldeles sagt. Så vi håller i ett då. Ja, då börjar vi. Okej, okay. Är du klar? Yep. 3. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon, and I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction. 'Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me. Oh, what the fuck? You got that. Ja, ja. Det var det, kära. Åh, herregud alltså. Jag hade en bra start, men sen jag tog 2 ibland. Det var inte bra. Jag tog 3. Ja, fy fan. Men du vann? Ja, fan vad gud. Men då åt, nu ser jag. 10. Så det är 40. 50 hade vi. Det här är 3, 6, så 6. 34. Det är grymt. Så jag åt 34 stycken och du åt 27 stycken. Yes. Alltså det var ju gott. Men jag tror vi hade nog klart alla om man fick dricka lite. Ja, hade vi fått dricka så hade man ju bara tryckt in 5 stycken och bara halsat. Du hade haft lite magen också. Men alltså det var ju fan gott. Det var gott. Det var gott. Ja, det var gott. Oj. Så det var allting för den här gången. En väldigt liten video. Ja, men det var länge sedan vi spelade in. Ja, en väldigt kort video måste jag säga. Men det är... Jag lovar, ni ska titta, jag ska slå det någon dag. Bra. Inom någonting att äta i alla fall. Mm. Nej, men det var i alla fall allt för den här gången. Så hoppas ni har det är bra tills nästa gång. Ja. Och så ses vi i nästa video. Peace out! Jag vet inte.